Yeah, let's explain this. Motherfuckers. So, Hur funkar nu? Fail! Tyck du av den? Lag! Oh my fuck. Oj, ja, action lost. Nej. Jo. Nej, ja. Ah, nej, det är två. Vad gjorde du? Noll. Jag satte bara ut redstone. Ska jag logga in igen eller kommer du lagga fast? Jävlar, jag har typ flygit TNT överallt. Jag har noll FPS. Nej, den är klar nu. Nej, för mig så laggar det pins. Ofta. Ett stort, litet hål här nu, ska jag säga dig. Jag du bara står där. Jag har frusit alltså. På min skärm så ligger det typ 110 i överallt. Shit! Kul! Vilket litet hål då! Vänta! Jag börjar unfreeza nu. Okej, då loggar vi in igen. Fy fan vad är det? Och jävlar. Oh fuck. Okej. Okay. Låt oss se. Nej. Hejdå. Oh jävlar. Helvete. Ser du hålet eller? Ja. Ett litet Dungeon Speed här. Jäklar, där ligger en yxa. Okej. Damn! How am I supposed to get out of here? Holy shit! Jag är nog säker. Lava kom! Du kommer dö. Precis kom lavan där. Oj, tja. Det kommer mer, du vet.